3168 eller 4154 eller 4173. En 180 cm lång stav har gått av. Den längre delen är 4 gånger så lång som den kortare. Hur långa är var och en av delarna? Mm. Så totalt är 180. Så har vi 180 där. Om vi kallar den här x, den längre delen ska vara 4 gånger. Så har vi 5x då. Om vi dividerar båda led med 5. Så har vi x är lika med 3. Så har vi 30 där. 36 centimeter. Så det här är 36 centimeter. Och det här är 36 gånger 4. Multiplicerar med 4 så 4, 24, 12, 144. 44 centimeter. Det är 180 då. Ja, det blir 180.